Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video ska vi testa att virka ett par babyskor faktiskt. I det här trevliga babygarnet. Och som ni ser så är det här garnet väldigt, väldigt luddigt. Nästan som en frotté skulle man kunna säga. Så man ser ju nästan inte själva tråden alls. Okej, vi återkommer till virkningen och vi börjar med att kolla in detaljerna här om garnet. Så det är alltså ett så kallat babygarn. Så det är bland annat då salivresistant, går att tvätta i maskin, hudvänligt och så vidare. Och det är 100% polyester. Virknål 4 mm rekommenderas och som ni ser så är ju den här tråden väldigt tunn då, trots att den är väldigt fluffig. Så, vi ska försöka virka ett par babyskor som sagt. Här har vi den färdiga lilla skon här. Och tyvärr så ser vi ju inte så mycket av själva virkningen. Så jag kommer att börja. Jag kommer att börja med att visa hur jag gör i det här garnet, men sen om det är så att det liksom inte går att se hur jag gör så kommer jag att demonstrera i ett annat garn, bara så att ni kan se med era ögon vad som händer så att säga. Men vi ska börja med det här i alla fall och se hur det går. Okej, så nu när jag har fått ordning på garnet här lite grann så ser ni att det ser ut nästan som en minivariant av typ julgransglitter. Så det är liksom en smal tråd och sen är det liksom en massa små fransar på skulle man kunna säga. Och känslan är ganska lik frotté faktiskt och det är ju så då som resultatet blir också. Så ja, vi ska börja virka i det här och se hur det går. Och jag kan ju börja... Jag kan börja med att avslöja att vi ska göra stolpar. Men först ska vi börja med en längre länga av bara vanliga luftmaskor. Så själva skon, alltså själva upplägget på skon, det är liksom att vi gör en som en lång remsa liksom, som vi sen viker och som går i omlott då fram till, om ni kan föreställa er det. Så vi ska alltså börja med en lång jämn bred remsa. Så jag börjar och ser hur många maskor vi kommer behöva för önskad längd. All right, så min länga här är 21 luftmaskor. Och sen kommer jag att göra två till. Och sen går jag ner i den tredje bakifrån och gör en stolpe. Och sen ska vi alltså göra då stolpar hela första raden. Och det går ju, men det är ju väldigt svårt att se var man sticker ner virknålen någonstans. Så det är lite mer att man får gå på känsla nästan, snarare än se. Så det är inte jättelätt. Framförallt så ser man ju knappt vad man gör.
Okej, när det kommer till storleken på virknålen så är jag i alla fall ganska nöjd, måste jag säga. Den är tillräckligt fin för att det liksom inte ska bli klumpigt här. Det blir ett väldigt mjukt och trevligt resultat. Här har vi den ena färdiga skon. Den ser ut så här. Men som sagt, vi ser ju liksom inte någonting av själva virkningen, så att säga. Då ska vi se här. Nu har jag mycket riktigt bestämt mig för att demonstrera här i ett annat garn. Så här har jag gjort exakt samma sko. Men den här har jag då gjort i ett annat, också ett babygarn, men ett annat garn. Okej, så jag kommer att göra precis samma sak. Så sko nummer två gör jag alltså i det här garnet, vilket kommer att bli betydligt mer synligt. Så här har vi alltså ett annat garn, även det är babyanpassat och salivresistant och allt vad det är. 70% polyakryl, 30% polyamid. Och det är ett trevligt och multifärgat garn. Det här däremot kommer jag att köra i dubbelt garn. All right, så nu gör vi om precis som vi gjorde från början då. Så 21 luftmaskor. Här har vi 21. Okej, så skillnaden nu från det här första garnet som jag visade är att vi ska göra dubbelstolpar istället för stolpar. Förutom det så är det exakt samma. Så när jag har gjort mina 21 maskor så gör jag tre till. Och sen hoppar jag över de tre, går ner i den fjärde bakifrån och där gör jag min första dubbelstolpe. Och sen gör jag helt enkelt bara dubbelstolpar efter varandra, inga konstigheter, hela vägen tillbaka, så längst ut med hela raden. Så där, det där gick ju ganska smidigt. Jag ska bara räkna här för att dubbelkolla att allting blev rätt. All right, tre stycken luftmaskor för höjden till nästa rad. Vänd runt. Och sen ska vi ha en till rad med exakt samma sak. Så bara dubbelstolpar, 21 stycken. Inga mellanrum eller andra konstigheter. Okej, så nu har vi fått önskad bredd här. Så vad vi ska göra nu, det är att vi ska förflytta oss utan att liksom addera någon höjd eller längd. Och det gör vi genom att göra smygmaskor. Smygmaskor. Och jag... 8 stycken gör jag. Okej, nu ska jag förklara först och främst vad det är vi gör här. Så jag kommer att dela upp den här remsan som jag har nu på 21. Den ska jag nu dela in i tre delar. Så mittendelen kommer att liksom vara kortsidan. Och de två delarna på sidorna blir liksom långsidorna som sedermera kommer gå omlott och mötas fram till.
Så de längre bitarna vill jag ska vara 8 maskor. Det blir ju då tillsammans 16. Och kvar har jag då 5 i mitten. Så här kommer det se ut sen. Men vi ska ju ha en sula också givetvis. All right, så vi behöver alltså 8 på ena sidan, 8 på andra sidan. Och i mitten så har vi 6 stycken maskor. Och det är där vi ska göra sulan. Så jag flyttar mig alltså inåt med hjälp av de här smygmaskorna, 8 stycken. Nu har jag kommit till där den här mittenbiten är, där vi ska göra sulan. Så den påbörjar jag nu. Och då ska vi ha stolpar, inte dubbelstolpar utan stolpar. Så jag behöver 2 luftmaskor för höjden. Och sen börjar vi göra då stolpar, 6 stycken efter varandra. Och som ni ser så är ju stolpar då inte lika höga som dubbelstolpar. Mm. Sen ska vi ha, när vi liksom har gjort 6 stycken, då ska vi ha 8 dubbelstolpar kvar i raden. Så vi dubbelkollar det nu, bara så att det blir rätt. Okej, så vi 6 stycken stolpar, sen avslutar vi den raden. 2 maskor för höjden, vänder. Så nu, den här liksom lilla delen, den är för sig. Så den är liksom fristående från den här remsan med dubbelstolparna. Så nu gör vi liksom en flarp som bara kommer gå ut på det här viset. Mm. Och vänta, ska jag bara försöka demonstrera här vad som kommer hända sen. Så det här blir sulan och sen så viker man liksom över de här. Här är ni. Så det här är liksom bakre kortsidan. Och det här som jag håller på och virkar nu är alltså sulan. Och det här är ju såklart inga skor som man ska gå i, men det här är ju såklart för ett spädbarn som inte kommer att gå. Så vi fortsätter här med sulan. Vi får se hur många rader som kommer behövas av stolpar. Och det kan vi ju bara, alltså vi mäter ju här eftersom för varje rad hur mycket mer som behövs. Vi ser ju liksom när vi har kommit fram till önskad längd. Nu börjar det likna någonting här. Så jag tror faktiskt att vi avslutar här. Okej, så nu ser det ut som ett T skulle man kunna säga. Och nu när jag viker upp de här flärparna så ser ni att de liksom, att det passar perfekt. Och att de nu är liksom lika långa som den här sulan som jag har gjort. Så nu återstår liksom bara att virka ihop sidorna här, vilket vi också kommer göra med hjälp av smygmaskor. Och sen så lägger vi liksom de här omlott över varandra. Och that's the show liksom. På det här sättet ungefär. Så här är det som vi kommer virka ihop då. Så det är det som återstår nu. Så vi börjar helt enkelt här där vi är. Och vi tar oss igenom de här 2 styckena och drar igenom med en smygmaska. Så det är liksom virkningsvarianten av vanliga stygn som man skulle göra med en synål liksom. Sådär. Och nu här behövs det ju såklart ingenting som ni ser eftersom det liksom sitter ihop här. Däremot så måste jag ju liksom flytta mig över till andra sidan nu. Så jag fortsätter att göra
smygmaskor här, trots att jag liksom inte fäster någonting i något annat, utan det här är bara liksom för att förflytta mig, så att säga, utan att liksom bilda, utan att virka någonting nytt liksom. Ingenting ökar i storlek. Nu har jag flyttat mig över till andra sidan här, och då kan jag fortsätta att virka fast den här slöjfen, eller vad jag ska kalla den för, i sulan på den här sidan. Så vi fortsätter på precis samma sätt här. Och mycket smidigt. Nu kommer jag här till framkanten. Och då ser ni då att här så blir det liksom omlott. Så fram till nu så går jag liksom igenom tre stycken, inte två. Så vi ska liksom gå igenom båda två av de här och sulan. Så se verkligen till här att vi går igenom alla tre lagren. Ja, kolla. Vips, så har vi fått en babysko. Jättebra. Och väldigt praktiskt är nu att... Ska bara kolla att allting är som du ska. Väldigt praktiskt är nu att början och slutet på garnet är nu... De befinner sig precis bredvid varandra, vilket är väldigt smidigt. För då kan vi alltså bara knyta ihop dem till en dubbelknut. Och det blir mycket lättare att dölja det. Så här har vi den andra skon. Och se till bara att när ni liksom gör höger och vänster skon, så se till att ni liksom inte gör den här omlottningen åt samma håll. Utan de måste ju gå, det spelar ingen roll om de går utåt eller inåt, men bara de är liksom olika. Tänk på det. Just det. Så nu ska vi bara dölja de här. Och i och med att det här garnet redan är så himla brokigt, så är väl det bästa egentligen att dra ner de här på undersidan där de inte syns. Och här kan vi då göra en dubbelknut och sen kan vi bara klippa av. Och här har vi våran färdiga babysko. Mycket trevligt. Däremot så blev de i olika färg trots att jag använde samma garn. Så ja, det var ju lite festligt. Ja, så här ser det alltså ut. Och om ni bara tänker er det här då, fast i det här luddiga garnet som vi hade i början på videon, så ja, nu vet ni hur de egentligen ser ut. Så ni får helt enkelt fortsätta i det garnet. Tack för idag, och vi ses nästa gång.